Då börjar vi. Vi som är födda i Uppsala. Hej, jag tänkte passa på att hälsa välkomna. Jag heter Linus Törström och jag är teaterchef här på Uppsala stadsteater. Nu är vi här samlade för första gången. Alla projekt, allt vi gör har en sorts början då man ses och liksom tittar på varandra och säger att nu ska vi rulla igång. Vi brukar kalla det för kollationering. Vi som kommer bo här i resten av våra liv. Det som också gör det så fantastiskt är att till hans du beskrev det som Samuelius, hans kaosteoretiska liksom slumptexter på något vis, så har vi 6 stycken alldeles verkliga texter som ni då, kära statister, har berättat för oss och som vi kommer att framföra. Vi som försöker vinna pengar på lotteri. Vi som tror att vi kommer att vinna pengar på lotteri. Vi som...